Hoodla är välkomna tillbaka in i studion. Du kikar på Random Mix såklart. Och jag sitter med världens mest fantastiska gäng. Hallå där gänget! Alltså, det är ju fantastiskt att det är måndag. Och jag är så glad att ni är här. Men det är jag med. Ja, men eller hur? Det är jättekul. Ja, men så mysigt. Och här har vi ju faktiskt grabbarna ifrån Bonusfamiljen som sänds på SVT på måndagkvällarna. Hörrni, kan inte ni berätta, vad heter ni? Jakob. Frank. Och ni spelar ju i Bonusfamiljen. Mm. Vad handlar den serien om? Du får börja. Alltså Bonusfamiljen är ju, det handlar ju om en bonusfamilj. Och en bonusfamilj handlar ju om när två föräldrar eller två par skiljer sig. Och just sen det. Flyttar ihop och får sina egna barn och bo med andra barn. Och man får bonussyskon. Just det. Ja. Mm. Men, det är de som hittade på Bonusfamiljen försöker visa här är liksom försöka visa hur det är i andra familjer och vissa har så här på riktigt. Mm. Det är inte bara på låtsas, det finns folk och familjer som har så här på riktigt. Mm. Och det är det de vill visa och förstå, det finns folk som har det så här. Just det. Ja. Jag tänkte faktiskt att vi skulle kolla på ett litet klipp ifrån serien som är väldigt roligt. Vi kikar på det. Då ska barn med min fru! Och så vill att vi ska bli polare med den jävla studsmattan. Jag har inget som helst behov av att vara din polare. Jag vill bara att vi ska bygga den här studsmattan tillsammans för barnens skull. Är du en chicken också? Är du det eller? Jag är inte chicken. Är du höjdrädd då, jävla chicken? Är du det? Nej, det är jag inte. Kom med. Du är jättehög. Sluta! Nej, men inte. Jo, varför ska jag hoppa? Hej! Hej, finns det något kvar eller? Ni äter upp. Nej, men har ni satt ihop den här studsmattan redan? Jajamän, står här utanför. Gud, vad snabba ni är, killar. Jag sa att det var roligt, det var ju faktiskt jättehemskt det här egentligen. Vi har en chattfråga, för ni har ju chattat med våra fantastiska tittare också. Och då skriver Sara så här: hur kändes det att svära så mycket när det var många som tittade? Det är ju väl framförallt du, Frank, som svär ganska mycket, eller hur? Ja. Ja, hur kändes det? Det är skönt att få ut det. Det är bra. Du kunde liksom få ut dina aggressioner där lite på inspelningen. Ja. Men svära är ju min grej. Där zoomar man in på, där zoomar man in på mig, ja. Där zoomar man in på den. Ja, men det är ju lite min grej. Ja, i serien. Svär du i vanliga fall också i liksom, utanför inspelningen? Ja. Ja, nej. Ja. Men det är helt okej. Och sen undrar jag också, Frank, är du lika busig som din rollkaraktär här, Eddie? Är? För han är ju väldigt busig i serien, eller hur? Ja. Jag är ju en typisk busunge. Är det så? Ja, jag är ju det. På vilket sätt? Nej, men... jag vet inte hur jag ska förklara det. Jag har alltid liksom varit en busunge. Jag har alltid hittat på någonting. Ja. Det är alltid någonting på gång. Ja, och det är ju roligt. Men jag är ju inte så... Jag är inte som Eddie. Jag är inte så mycket busig. Han är lite extrem. Han går över gränsen. Ja. Och då ska vi se. Jakob, jag tänkte kolla med dig också. Är ni två kompisar i verkligheten? Ja, alltså vi är definitivt inte som i serien. Nej. För vi har ju liksom till och med handslag. Men alltså vi är verkligen bra kompisar. Vi har fått en bra relation, men vi är inte som i serien. Men vi är kompisar. Du är ju väldigt lugn också i serien, Jakob. Är du lugn i verkligheten också? Alltså jag kan känna igen mig lite i min karaktär. Mm. För jag gillar ändå att göra bra i skolan. Så, men jag är lite pratglad. Jag gillar att prata mycket. Och William, han är lite mer, han håller sig lite mer för sig själv. Just det. Men jag tar lite mer plats än vad han gör. Ja. Men på något sätt, som sagt, känner jag ändå igen mig i honom. Just det. Alltså jag måste ju bara säga också, ni är vilka insatser. Ni är ju helt fantastiska. Det är så roligt, vår producent här, Madde, hon är ju helt lyrisk över att ni är här. Hon är ert största fan alltså. Jätteroligt. Vad roligt. Eller hur? Ja. Hörrni, känns det som att ni är bonussyskon på riktigt och inte bara i serien? Ja.
någon slags speciell relation till varandra. Vi har fått känslor för varandra. Det är liksom, vi träffas ju ofta. Vi klickade. Vi liksom, vi... Men det är inte på den nivån riktigt att vi känner oss som liksom... Bonussyskon. Exakt, men ändå så har vi någon liksom känsla. Ja, vi har det. Härligt. Jag hinner med en fråga till, för det här är ju väldigt spännande. Silla undrar, kommer det en ny säsong av Bonusfamiljen? Ja. Gör det? Det gör det. Gör det. Vi blev just färdiga med säsong 2. Jaha, ni har spelat innan precis. Ja. Okej. Okay. Ja. Kan jag avslöja någonting från säsongen? Får ni det? Nej, det får ni inte. Tusan också, jag vill veta allt nu! Jag ska vänta på något gott, vänta. Eller hur, hon lär det. Sen har vi också fantastiska Bella och Filippa här i studion. Hallå där! Tjena, tjena. Hur mår ni? Bara bra. Ja, men, eller hur? Ja, men det är så kul att ni är här. Ja. För ni är ju faktiskt också bonussyskon på riktigt. Precis. Och ni uppträder tillsammans också. Ja, senast såg vi er i Mello och det ser ut så här. Vi kan kolla på det här i tvn. Ska vi se om vi får upp det? Ah, vi fick ut det där i helbild. Nu vet jag inte riktigt om vi ser. Där har vi det! Tekniken ibland, hörde, nu vet jag hur det kan vara. Här ser vi Mello. Ja. Hur kändes det att stå där på scenen tillsammans? Det var magiskt. Det var... Ja. Alltså det går inte riktigt att beskriva den känslan när man fick stå där liksom med sin syster och bästa vän. Ja, men liksom. Verkligen, det blev så uppenbarelse. Det här vill jag göra hela mitt liv. Ja. När vi har ett parti i låten när vi kollar på varandra. Och det är verkligen så här, man kollar på varandra och bara, nu är vi här liksom, nu kör vi. Hämta energi från varandra också. Men verkligen, trygghet och energi, absolut. Ja. Så det alltså, hjälpte ju verkligen för nervositeten också. Mm. Innan så var det så här, vi kollar varandra i ögonen och bara andades och liksom hittade trygghet. Insvepte the moment. Ja, men precis. Hörni, hur och när blev ni bonussyskon? Ja, men vi träffades första gången när jag var 5 och du var 4 år. Mm. Och då var vi bästa vänner sedan några år. Mm. Men sen när jag var 13 och du var 12 så blev min pappa kär i Bellas mamma. Mm. Och så flyttade de ihop sen senare. Och men var det ni som liksom fick ihop era föräldrar? Alltså vi säger ju det. Ja, det är klart det är. Det var vi som kände varandra först och sådär. Ja, men... vi började gunga där i lekparken så vi tycker att det var vi som liksom... Ja, men det är klart. Ja. Det tycker jag man kan säga absolut. Ja. Men vi slutade, det var vi. Ja, det var våran. Eller hur? Ja. Emmy skriver in i chatten och frågar, blev ni glada när ni fick veta att ni skulle bli systrar? Absolut. Ja, men alltså det var ju såhär, vi var ju bästa vänner. Ja. Och vi lekte ju alltid när vi var små att vi lekte att vi var systrar under min studsmatta hade en häxa till mamma alltså syskon. Det var ju så här, men du var ju en dröm som alltså, det var ju så härligt. Och hur var det när era föräldrar separerade och ni fick bonusfamilj? Var det liksom jobbigt eller var det bara alltså, det är klart att skilsmässan i sig är klart att det är jobbigt för att det är liksom två man älskar jättemycket som inte älskar varandra längre. Mm. Exakt. Och det är klart liksom... att det var jättejobbigt, men det var också jag tycker det blev ju en trygghet i att vi flyttade ihop. Mm, men precis. Och det var ofta, men alltså, även fast när vi inte bodde samma sak så hittar man ju som bästa vän hittar man ju liksom kärlek och trygghet i varandra. Mm. Och då var det ju skönt liksom, när man behövde någon så hade vi varandra i det. Mm. Och så visste vi hur det kändes för det var ju liksom alltså båda ungefär samtidigt som separerade. Mm. Ja. Så det var jätteskönt att kunna prata om det och förstå varandra. Och hur känns det nu när ni liksom har levt tillsammans ganska länge? Otroligt bra. Ja, vi gör ju verkligen allting tillsammans. Ja, men alltså, vi brukar säga att vi är typ som ett gift par. Vi är typ mer gifta än våra föräldrar. Helt men jag tänker att ett gift par kan ju ändå bråka ganska mycket. Ja. Bråka ja, nu en del, eller hur ser det bråk. Nej, men alltså, det är klart att vi är små konflikter. Det, ja, det vet ju ni också, om man går så här, då är det klart man små grejer. Men pratar med någon så... Så länge man snackar om det. Ja, det är verkligen så här, konversera liksom nyckeln till allt. Mm. The key to everything. Nej, men det är verkligen det. Särskilt när vi är så många barn. Vi är 7 barn. Ja. Sju barn. Ja. Och jag är äldst. Så att det är så här, vi är många barn. Det är jättehärligt. Men det är också så här, man får prata, man får... Ja. Men det är härligt. Försöka också lösa konflikterna. Små konflikter. Ja, men verkligen. I alla familjer så är det ju faktiskt inte lika lätt som ni har det. Nej, ni verkar precis ju ha det ganska enkelt ändå och haft varandra liksom, sen ni var unga. Ja. Vad ska man göra och tänka på om det är någonting som kan kännas lite jobbigt liksom? I flytten när man flyttar ihop. Ja, jag tänker precis. Ja, men jag tror alltså, igen att prata om det. Alltså, det är ingenting, alltså, man mår inte bra av att hålla det för sig själv. Nej. Utan känner jag så här, okej. Sen kan det vara jobbigt om min pappa flyttar ihop med en tjej som inte jag tycker om. Då får jag liksom kanske prata med min mamma om det. Mm. Eller någon lärare i skolan, eller en kompis, eller någon som inte är så nära liksom, i den familjen. För det kan bli jobbigt när det är så tätt alltså, i familjen om någon där man inte gillar. Men jag tror prata liksom, är nyckeln. Just det. Ja, absolut. Och framförallt prata med den föräldern som
flyttar ihop med någon. Om man nu vågar det liksom. Eller om det känns jobbigt kan man ju. Alltså ta hjälp av andra, vuxna eller kompisar. Absolut, tror jag alltid. Ja, men jättebra tips verkligen. Och skulle det vara så att det är någon där hemma av er som tittar just nu som har mycket tjafs och har frågor om det här, så sitter Emma som är psykolog redo att chatta med på barngalan.se. Och vad betyder familjen för dig och hur ser din familj ut? Detta är frågor som vi har ställt till några kända och lite mindre kända personer. Kolla på detta. Vad betyder din familj för dig? Mycket. De betyder allt. Väldigt mycket. De stöttar mig väldigt mycket och de finns alltid där när jag behöver hjälp, om man säger. De betyder allt för mig. De är jättemycket. Skulle du kunna beskriva dem lite? Min syster Majmun är ganska jobbig och min mamma och pappa är typ snälla mot mig och ger mig allt. Ja, de är väldigt snälla. Jag kan lita på dem. Hur många syskon har du? En, men sen har jag två låtsassyskon. En är kanske 21, jag vet, jag kan nästan inget om dem. Jag har inga syskon, jag är ensam barn. Skulle du vilja ha syskon? Ja, jag skulle gärna vilja ha, men jag har inte känt på syskonlivet, så jag faktiskt, jag vet inte. Hur många syskon har du? 5. 3 systrar, 2 brorsor. Jag har skilda föräldrar, så att jag har en låtsaspappa och en låtsasmamma, så jag är en väldigt stor familj. Vad är det bästa och sämsta med att ha familj? Det är väl att man får mycket kärlek. Det sämsta kan väl vara att de är brutalt ärliga ibland. Finns det ens något bra med familj? Ja, men familj är allt. Ens trygghet. Mm. Men sen är det många som inte har den tryggheten. Det behöver inte vara biologiskt, men någon ska man kunna få kalla sin familj. För att, liksom, för att familj betyder trygghet, tror jag. För mig är familj, speciellt med min mamma, så det spelar ingen roll vart man är någonstans. Men det är alltid hem när man är med henne. Liksom. Så fort hon är med så känner jag mig hemma. Och det är ju en sak med trygghet. Liksom. Mm. Fantastiskt, verkligen. Fint att familjen betyder ändå så mycket för en. Ja. För det gör den ju verkligen. Eller hur? Vad betyder den för er, skulle ni säga? Alltså, allt. Det är verkligen... Ja, men, alltså fasta punkten, skulle jag säga. Ja, och som trygghet. Ja, men precis som Lisa sa, att det är liksom där de är, så är det hemma. Mm. Vad säger ni, grabbar? Alltså, det är ju alltid skönt. Liksom. Det är ju skönt att ha en familj. För... Ja. Ja, utan familj skulle det inte gå. Nej. Man skulle liksom... Det är svårt att tänka sig, men det skulle inte gå. Nej, men verkligen. Det går inte. Jag håller helt med. Man får ju så mycket stöttning ja, därifrån. Ja, oändligt med kärlek. Ja. Är helt fantastiskt. Hörrni, nu har vi kommit fram till ett moment som jag tycker är väldigt roligt. Ja, där blir det dags för lite challenge! Okej, vet ni vad charade är för någonting? Ja. För vi har ju två skådespelarproffs här med sal. Så kanske att ni tar hem det. Jag tänkte att ni skulle flytta in i lag. Så Bella och Filippa är på ett lag och så är ni på ett lag. Och så kommer ni få dra en liten lapp här och på den står det ett ord. Och så ska då den andra personen försöka gissa vad ordet är och ni försöker förmedla det. Och man får göra lite vad man vill, men det finns en sak som man absolut inte får göra. Och det är prata. Man får använda kroppen. Ja, okej. Och ni har 30 sekunder på er. Ja, okay. Alltså det är så spännande. Det ni kan få ställa, om vi ställer oss upp, det kanske är härligt. Så får vi lite energi också. Okej. Ska ni, vem vill börja? Är det någon som känner sig manad att börja? Det bästa skådespelarna. Nu ska vi visa hur man gör. Ja, du ska visa hur man gör. Det är rätta takter. Okej, då får ni ta första lappen. Okej, vi kör den här. Okej. Då ska vi se. Så Nick är med här med kameran också. Vilket blir bäst? Om de ställer sig så kanske. Okej. Och då ska du nu gissa vad det är för ord. Okej, jag kan ta lappen. Yes. Okej, så kan vi tjuvkika vad det är för lappen. Okej. Ja. 30 sekunder börjar nu. Vad är detta för någonting, tror jag? Vad är det för någonting? Jag skulle säga att det där är... Vad säger du, Jan? Kräldjur. Det är en krabba. Är det krabba? Det är krabba! Ett poäng till. Alltså, snyggt ändå. Jag hade typ lagt mig på marken och bara... Okay. Jag hade inte heller vetat hur jag skulle göra. Snygg insats. Ett poäng. Okej, är ni redo? Okej, jag kör. Okej, tuta och kör. Okej, vad bra nu. Kör vi. Okej. Åh, bästa. Åh, vad spännande. Okej, vill ni se vad de har fast på något? Det står här. Okej. Nu kör jag. Okej. Vad är det? Flygplan. Det är slager. Charlotte Perrelli. Vem är det? Är det en person liksom? Charlotte Perrelli. Alcazar. Loreen. Fan, vad fyr.
Det var den du satte den på. Det här springandet som hon gör på sidan. Okej, 1-1. Nu är det spännande. Okej, okay, Jakob. Får jag köra här också? Vad står för någonting? Det är så spännande, jag vill också se. Okej, den är knepig. Den här är knepig. Okej, okay. Är du redo? Jag är redo. Okej, 30 sekunder börjar nu. Kör. Hej då. Bra, det är riktigt bra. Det är riktigt bra. Men, vad är det här med någonting, Frank? Kanske oj, något oj, oj, som man stoppar i mun, eller? Nej. Jag vet inte. Stretcha. Du är duktig, du gör helt rätt. Någonting man stoppar i munnen. Kanske någonting man äter. Åh, vad gott. Oj, vad kan det vara? Inte chips, utan... Det hände även den bästa. Vill du se vad det var? Ja, det vill jag gärna. Det var så mycket som en ostbåge. Men den var ju jättesvår. Alltså jättesvår. Nu ska vi se, nu har jag några fler lappar här som är väldigt roliga. Vi hinner med en till. Okej. Då ska vi se. Nu står det alltså 1-1. Nu tar vi hem så om ni inte tar hem det här, då blir det lika. Om ni tar hem det så vinner ni. Ja. Okej, och här är lappen. Nu ska jag bara kolla så att jag fick en rolig lapp. Nej, den var inte kul. Okej, vi hinner med en till. Ah! Okej, den här. Det är hon. Det är du som ska köra. Ja. Okej, typ för att köra. Jag är bra nu. Kom igen, jag tror på dig bara. Jag vet. Det är så galet. Bälte. Kort, kjol. Susp. Fickor, ficka, byxa, skärp, nej. Byxor, kastningar. Nej, men alltså, va? Det är så bra, det är kastningar. Hur kunde du ta det? Alltså, snyggt jobbat. Vi har ett vinnande lag. Titta vidare. Tyvärr har jag gett pris. Vi börjar tomma. Kärleken flöda här i studion. Nästa gång jag går hos familjen. Så där går sättet, kärvande. Hoodlar. Ja, det där gjorde ni snyggt, det må jag lova. Då ska vi se. Nu har det blivit dags för någonting så spännande som Så Random! Så random. Vår redaktör Linus, han är på lite vacation, alltså semester. Och han har en fråga, kolla på detta. Klockan är nu 9:30, det är 28 grader i luften och jag, redaktör Linus, befinner mig i Khao Lak i Thailand. Producenten hade bad mig hitta något så här exotiskt djur som jag skulle filma och visa er. Alla de här små, liksom, om man går nära så är det som bollar av sand. Det är alltså små krabbor som har rullat de bollarna. Där. Ser ni den? Där! En liten krabba, hej! Nu står den liksom där och rullar någon form av sandbollar. Den plockar på sig som bollar. Gud, det har jag inte sett. Vad gör den? Kan inte ni i Random Mix idag, i dagens program, ringa upp någon krabbexpert som kan svara på varför de rullar sådana här bollar? Nej, nu måste jag bada. Bada! Det kommer en liten haul. Jag har köpt frukt. Nu ska jag bottleflippa på stranden. Så nära! Simma, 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 bada, bada. Det är som att få semester. Det är roligt. Tack för att ni har hållit mig sällskap på stranden och på semestern idag. Hej då! Ja, i klippet så undrar alltså Linus varför krabborna gör såna här små sandbollar. Och det vet jag faktiskt att Sigge från Lilla Aktuellt vet varför. Kolla på detta. Ja visst, de här krabborna bor ju i de här hålen på stranden nära vattnet. Och när vattnet sköljer över stranden så lämnas massa små ätbara partiklar mellan sandkornen. Typ små ägg eller små växtdelar. Det är de här grejerna som krabborna lever av. Och för att komma åt dem, ja då öser de in sand i munnen. Och så sorterar de det där inne, äter upp det de vill ha. Så spottar de ut sandkornen igen och det är då det formas till den här bollen. Och när den är liksom lagom stor, då släpper de ner den igen och så lägger de ofta den runt sitt hål, alltså
sitt bo. Bland annat för att kunna se då vilken sand som är sorterad och vart det finns kvar osorterad sand där de kan hitta mer mat. Så är det. Tack snälla för det, Sigge. Och vilket fantastiskt specialintresse du har. Krabbor alltså. Gänget, ni ska få chatta lite med våra kära tittare. Mm. För nu hade vi tack så mycket att skvallra lite. Tittan, tappen. Tittan, tappen. Tissel, tassel, kära vänner. Tidigare så har jag rapporterat om nya skönheten och odjuret-filmen och varit lite skeptisk till Emma Watsons sång. Och nu berättar Disney att filmen kommer innehålla deras första öppet homosexuella karaktär någonsin. Yay, säger jag! Det var på tiden, min sak, kan man tycka. Och det här är något som har fått ryska politiker att gå i taket minsann. Och de kräver faktiskt att filmen förbjuds i hela landet. Hör ni där hemma, vi kan inte säga nog med gånger att kämpa för ett öppet och accepterande samhälle. Det är så himla himla viktigt och det är någonting vi alla kämpar med varje dag. Jag kan också berätta att popstjärnan Adele, som tog storslam på Grammygalan i februari och blev en av kvällens stora vinnare, hade klätt sig i en fantastisk grön galaklänning. Dock så var näthatet jag skulle säga framme. Och de drog lite paralleller mellan Adele som var så vacker till det här träsktrollet Fiona, ni vet, som är med i den här animerade filmen. Och för några dagar sedan så på en konsert så sa Adele att hon hade läst de här kommentarerna, men att hon tog minsann inte alls åt sig. Hon skriver eller sa att hon bryr sig inte ett skit. Och jag bara känner, heja Adele som är så fantastiskt stark i sig själv, som tror på sig själv och som bara vågar gå ut och göra sin grej oavsett hur man ser ut eller hur man tror att andra tänker om en. Fantastiskt minsann. Det var allt jag hade för idag. Hur då är det? Okej, nu kommer jag med lite ostbågar. Nu blir det lite mus. Yeah. Hugg in, kära vänner. Gillar ni ostbågar? Ja, gud ja. Men säger ni ostbågar eller ostkrokar? Ostbågar. Ostbågar. Ja, för det var ju ostbågens dag igår faktiskt. Det kanske ni inte visste. Eller ostkrokens dag, beroende på hur man säger. Och för att fira den här dagen så gjorde ett rea, fantastiska rea, ett litet klipp. Kolla på detta. Jag kallar det här ostbågar, men i Norrland så kallar man det här ostkrokar. Nu ska Agnes testa dem. Vi har två av de mest populära märkena, OLV och Estrella. OLV är lite dyrare än Estrella. Och nu ska jag blanda de här lite så att Agnes inte vet vilka som är vilka. Nu kör vi. Vi börjar med den här. Hur smakar de? Alltså de var ju goda, men de smakar ju faktiskt inte så mycket ost. Men de var ändå goda, för att alltså, de hade väldigt stark smak. Och de var lite, inte starka, men lite så här spicy. Och ja, men de smakar inte så mycket ost, så att jag ger dem, är det från 1 till 5? 3! Okej. Okay. Och nu kör vi de andra. Okej. Okay. Okej, hur smakar de här då? Yes, det kladdades på munnen. Mm. De här hade en helt annan smak. Och den smakade mer ostigt, alltså liksom mer lite så här koigt, nej. Koigt? Som att det kommer från en ko. Alltså det smakade liksom typ en mjölk. Smakade ost. Ko? Inte från en get, eller jag vet inte ens om man kan ha det. Och den här var inte lika spicy som den förra, så den här får 2,5. Vilken tror du var vilken då? Jag tror att den första var OLV och den andra var Estrella. Och den första var Estrella. Var det Estrella? Ja. Men det var den du tyckte inte smakade jättemycket ost, men den var lite mer... Ja, mer spicy. Ja, så du gillade alltså Estrella som var billigare än OLV. Om ni har en kompis, släkting eller familjemedlem som verkligen vill ha ett märke på ostbågar, så kan vi konstatera att det inte alls var så stor skillnad. Koncentrera. Konstatera.
Apropå det här med ostkrokar och ostbågar så kan ni gå in på barnkanalen.se och rösta. Säger ni ostbågar eller ostkrokar? Så in och rösta nu! Jajamensan, glöm inte att gå in och rösta på barnkanalen.se. Smakar de här covid tycker du? Ja, det var väldigt bra beskrivet. Jag fattar vad du menar. Ja, du fattar vad du menar. Fantastiskt. Hörrni, ni ska få fortsätta käka ostbågar och chatta med våra tittare. Ja, för nu har det blivit dags för lite film.